Idag har hade jag tänkt att vi ska testa på ett experiment som jag har gjort tidigare på kanalen. Vi ska nämligen försöka hitta i Nirethia utan att se. Det här, har jag, det här har jag tidigare gjort i staden Och Det gick ändå helt okej, okay, men Osyria är en stad som jag spelar mestadels av tiden. Så jag kan den staden mycket bättre än vad jag kan Nirethia. Men tanken är då att vi ska börja här, vid portalen. Så målet är att vi ska helt enkelt gå till tre olika ställen utan att se vart det går. Vi ska hitta det baserat på liksom mitt minne, eh, vart det ligger någonstans. Så första målet är mitt hem i New Och Det är detta stället här. Andra målet kommer vara katedralen. Så det är här helt enkelt, den här byggnaden. Och Den tredje byggnaden kommer vara kärnkraftverket. Och Den tror jag kommer bli väldigt svår. Jag tror nog att katedralen kommer också bli... Jag tror egentligen att alla tre kommer bli svåra. Så det här kan faktiskt ta lite tid att hitta, men uh, ja. Vi får se helt enkelt hur det går. Så Vi börjar här då. Ställer oss på detta blocket här. Och så ska vi förbereda oss. Jag har en jacka som jag hoppas ska kunna användas på något sätt som en ögonbindel. Helt ärligt så alltså har jag ingen aning hur jag tänkte att det här skulle gå. Vänta, hur ska jag ta på mig hörlurarna nu? Är det samma problem förra gången också? Jag får leta efter ett annat ställe. Då ska vi se. Då har vi nog hittat någon form av lösning. Okay, nu. nu börjar vi igång. Oh, jag måste, <laughs> först måste jag hitta mikrofonen. Det är första målet. Hitta mikrofonen. Men vi börjar gå framåt i alla fall. Så detta är ju marken. Och det, det första jag letar efter är gräs. Eh, för jag för mig att det gräs efter en viss kant. Där. Sen vill vi hitta vart wool, alltså var vägen är. Nu är frågan bara... Jag tror det är ett stenblock på kanten av vägen. Så det är det jag letar efter. Det som sten. Um. Så här är då. Så Då borde det bara vara att gå höger nu. Okej, okay. jag tror jag vet var vi är någonstans. <här> vi är... Um. Vi har gått förbi den där Coop-butiken. Um. Jag måste komma, komma ihåg var micken är någonstans Så det borde vara att gå tillbaka. Och Sen tror jag det ska finnas en trävägg bakom mig. tror det är en trävägg. var var jag efter här? Jag letar efter gräs tror jag det är. Där gräs. Sen har jag för mig att man går fram lite här. Jag sitter fast i någonting. Ah, kan det vara vägen redan här? Eller? Uh, eller är vi... Vänta. Var är vi någonstans? Jag sitter fast i någonting. Det låter som att det är bara Alltså ett blocks utrymme. Som... Nej, det är något mer. Det är två... Vänta, va? Nej, det sitter fast det. Nu är det någonting framför min... Nej, det är mitt hå egna hår. Är det en zombie på ytan eller är det under marken? Jag tror nästan det är bättre om vi resetar det här och bara... Åh, oh, vänta men Vänta, här har vi Wool-vägen. Jag tror det ska finnas en väg... Okej, jag tror jag kanske vet på ett ungefär vad vi är nu. Om vi fortsätter höger nu. För detta är en lång väg som leder bort till husen tror jag. Tror jag. Vad i helvete? Är vi? Det här är den drowned? Jag här. Det, är att det går inte att hoppa här. Alltså, hoppa bakåt. men gå och gå framåt. Och där är i vatten. Nej, ska det regna också? Skämtar du? Ja, det här gör det ju ännu svårare att höra vad man är. Någonstans. Jag hör inte någonting. Okej, okay, vi gör så här. Um, jag får tre livlinor på mig tre gånger under hela avsnittet. Kolla var jag är någonstans. Okej, okay, vi är nära micken i fall. I hela friden är vi någonstans. Ja, ah, men det är faktiskt... Okej, det här makes sense faktiskt. Att jag kan inte jag stänga av ljudet av regn? Weather. Nice, tack. Okay, här någonstans var jag. Okay. Då fortsätter vi. Men jag måste kolla så jag kollar bara rakt framåt. Um så vi går fram lite grann bara för att vi ska vara lite mer i mitten. Och så fortsätter vi på den här vägen. Då. Så nu har vi bara två livlinor kvar. Och Detta är den där bron. Sen här är jag lite för som faktiskt. Jag är lite osäker hur den här vägen ser ut faktiskt. Så jag antar att vi får nästan bara testa oss fram lite här. Uh. Det är en sten. Um, det är lite... St alltså. Nu är vi på en träväg. Oh. Det där lät inte bra. Äh, vänta, jag... Okej, jag fortfarande. <laughs> Vad var det jag följde? Det är den här delen som jag är lite osäker på faktiskt ni är någonstans här det runda. Det är någonting jag klättrar upp just nu. Jag måste bara fundera lite. Vi har ju det här gamla stenlaget som har typ en trappa upp här för mig. Kan jag vara i någon slags tunnel? Det är kanske... Eller? Nej, någon slags trappa. Eller är det en tunnel? Jag tror jag är i en tunnel. Och Det är den där tunneln som har eh, krukor som svävar. Eller dessutom inte är kedjor som hänger. Som håller uppe dem. <laughs> jag tror det är den grottan jag är i. Jag tror dock inte den leder till mitt hem. Nej, inga, ingen aning Det var är Där har vi gräs. Vi kan inte redan vara i den här tunneln va? Alltså min tunnel. Under huset. Det om någon loggar in just nu och är inne i Rethia och bara ser mig springer runt. Så Ska, ska jag, jag behöva ha tre lulor för varje mål? Jag måste om jag ska fortsätta. Jag har ingen aning vad jag är någonstans. Okej, okay. okay, är det sten? Jag är... <laughs> Vad hela friden är någonstans? Ja, det här är ju inte så konstigt varför jag har, varför jag är så vilse. Vad hel, hela... Hur kommer jag ens... Kom jag ser ingenting. Hur kommer jag ens ner hit? Det här ska bli jättespännande att se hur gör jag... Va? Vad hela friden är någonstans? Men alltså på riktigt, det måste ju finnas något hål som jag har ramlat ner i. Och nu tar jag mig upp. Det här är ju ganska kul, måste jag vara ärlig och säga. Okej, okay, nu, nu hänger jag med. Så här borta. Här har någon skött upp en vägg. Som jag lyckades gå in i och falla ner. Äh, det är lite kul, det, är det faktiskt. Men men, då ska vi dra ner den här igen. Och där använder jag eh, min andra ledtråd. Eh, ja. För... Eh, jag ska bara kolla så jag spelar in. Ja. För mitt hus, helt enkelt. Så vi fortsätter härifrån. Då. Så vi ska till vänster nu. Jag ska bara se så jag har hörlurarna på mig tillräckligt. Och se så jag inte har sänkt volymen. Okay. Så vad jag vill leta efter nu är gräs. Men då är det nog en annan tunnel jag tänker på som har svävande krukor. Där var gräs. så Nu borde det vara utanför. Så Nu borde det vara att gå upp för den här kullen. Vi är fast i någonting. Nu tror jag vi är på väg upp för kullen. Vi måste bara hitta när vi väl är faktiskt uppe. Hmm. Vad är det vi sitter fast i nu? Där är vi i vattnet. Det är någonting vi fastnar där. Oh, vänta! Tyckte jag hörde en lantern. Jag försöker hitta vart järnväg. Alltså, när vi väl har kommit upp för berget så ska det ju vara en järnväg. Det var något konstigt jag som jag inte vet vad det var. Här har vi wool. En kyckling. Höll precis. Okej, okay, man måste hoppa upp fjolen. Nu ramlade den ner någonting igen. <laughs> jag känner att jag bara. Jag är lite rädd faktiskt för att fortsätta, för jag är rädd över vad det är jag ramlade ner någonstans just nu. Jag är lite rädd för mitt HP just nu. 6, 7, 8, 9. Kött. Okay, det låter inte som att jag behöver äta. Jag som att jag är i en grotta. Det är oändligt med sten. Nej, vänta. Säg inte att jag har ramlat ner ett av uh, hålen ner ända ner till Adandes uh, uh, stora hål under Nearthia. Jag måste kolla detta. Nej? Okej, okay, det här makes... Vänta, vad? Det här är typ bra, men jag är lite fundersam hur jag lyckades... Okej, okay, men jag har använt min sista livlina nu, så nu måste jag hitta huset. Nu är jag uppe, uppe på järnvägen, så jag tror... Till höger om mig ungefär ska mitt hus ligga. Nu ska jag bara hitta... Om jag kan hitta... Exakt. Om jag kan hitta mitt in ställe. Var det sten jag gick på där eller? Det här är träva. Så jag kan vara på mitt inneställe nu. Vågar jag chansa och säga att det här är brevlådan? Eller? Exakt. Jag måste vara i mitt min grotta. Har jag en katt i mitt hus? Uh, kan, det vara, kan Nikita ha en katt i sitt hus? Så det är den jag hör. Här är sand, okej. Okay. Det är som en kant Här, det måste vara på... Vad i är, är vi nu? Exakt, här är de där hästarna. Vad är de precis bakom mig nu? Jag är ju typ vid mitt hus. Ja, jag får nästan ta det så här. Jag, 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 tror, faktiskt, jag tror jag är någonstans i närheten. Just nu tror jag att jag befinner mig någonstans i min tunnel. Uh, eller? Eller är vi vid mitt hus nu? Uh, jag, jag gissar på någonstans vid mitt hus i alla fall. Uh, jo, vi är här. Jag gick inte riktigt in i mitt hus. Om inte jag har gjort det. Uh, det får jag se senare. Sen. Men jag tycker att det är godkänt ändå. Uh, det skulle vara kul att se för jag är ju här någonstans. Nu kommer det bli svårt tror jag. För att jag har faktiskt... Den delen där katedralen ligger kan vara den delen som jag kan gick ju sämst. Eller, eller mina, jag menar, Nirettia är sämst. Okej, då så. Då ska vi alltså hitta katedralen. Nej, det kommer inte gå. Vi ska hitta trappan nu upp till Nikitas hus. Så jag tror att det är trappan. Det låter som det. Så nu fortsätter vi mot ähm, gamla tågstationen. Jag tror det ska vara ett block upp, så vi kommer att fastna på den kanten. Va? Här. Precis. Så hur vi ska ta oss förbi den här blir nog att gå lite till höger. Nu är vi nog inne kanske i den. Oh. Där ramlar vi ner vatten. Det kostar att vi har svårt att hitta järnvägen. Där var det. Min gissning var att där var järnvägen någonstans. Jag rör ju mig åt, åt något håll i alla fall, men sen om jag går rätt håll, det är ju en bra fråga. Det känns som att jag klättrar upp för ett, ett, någon slags kulle nu. Får det säga mig ingenting. Det känns som att det är världens högsta berg jag bestiger nu. Här har vi nånting. Jag gick på något träblock lite klädde Ja, ingen av jag är någonstans. Min gissning är att jag är... Um, längst bort på den vägen så ska det finnas ett sushi ställe. Frågan om det är någonstans i närheten där jag är. Jag vill typ testa att gå helt till höger. Bara. Jag fastnar i någonting. Nu är jag uppe på någon väg. Eller någonting. Jag rör mig framåt i alla fall. Och det tror jag är positivt. för att i stort sett så ska ju katedralen vara bara rakt fram fast det är massvis med hinder i vägen. Men det är bara... Okej, okay, jag lever. Nu är frågan, kan jag ha kommit förbi den kullen och... Vad va hette det här gamla stället? Är det Rithill? Eller är det en annan stad som heter Rithill? I alla fall den delen som katedralen ligger. Kan jag faktiskt vara där nu? Eller... Att... Okej, okay, jag ska bara. Okej, okay, vi gick på någon lantern. Finns det något vatten. Finns det något vatten där? Nej, det måste finnas något vatten. Jag måste vara där tror jag. Jag är på någon stenväg, låter det som. Jag har gått in i någonting. Min gissning är... Nej, träd kan det inte vara. Det kan inte vara träd mitt i vägen. Nu är jag någonsin någonstans som jag har ingen har aning om var jag är. Någonstans. Jag lyckas ju ta mig framåt på något vis. Men det här är bara fullt ur gissning. Så jag tror... Nej, ja. Vänta. Jag kan fortsätta, men Nej, jag måste ta första ledtråden. Vänta! Jag är här! På riktigt? På något sätt har jag lyckats passera. Men va? Det här, det här måste jag kolla. Alltså, det här ska som bli kul att faktiskt kolla vad som har hänt. Men nu... Nu kommer det svåra dock. Kärnkraftverket. Det här... Eh, från katedralen till kärnkraftverket. Jag, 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 sa, jag sa innan att den här delen som jag är nu i. Är den jag kan minst, ni vet det. Det stämmer inte riktigt, för den delen jag ska in nu i, alltså från katedralen till kärnkraftverket, har jag ingen koll på alls, faktiskt. Så det här är egentligen bara nästan en enda stor gissningslek. Men vi får, får försöka. Så vi ska försöka hitta den här vägen då som leder, som vi ska gå sen vänster, så det är framåt här. Det var gräs, sen ska vi vänta tills vi hittar sten. Eller vatten. Här är stenen, så det borde vara vägen nu. Eh, som leder... Alltså bara gå vänster nu. Uh. Ingen aning vad det är någonstans. Det enda jag vet om det här stället det är att det finns ett schackbräde där. Oh, det låter ändå som att... Alltså, det, det måste ju vara en väg. Eller? Det här skelettet låter inte bra. Jag det vattnet, eller va? Nu är jag i vattnet. Uh. Hur ser det här stället ut? Jag tror inte vi är längst bort vid vägen, alltså där vid schackbrädet, utan vi har fastnat någonstans. är min gissning. Så Därför behöver jag gå fram lite, och sen vänster. Och sen... Nej, jag får nog ta första ledtråden nu. Jag har ingen aning om vad är någonstans. Vad i hela världen är jag någonstans? Uh, på riktigt, vad är jag någonstans? Får jag titta runt här eller? Alltså... Jag har in... Jag har faktiskt ingen aning om vad var jag är någonstans. En ko uppe på trädet. Okej, okay, jag får bara helt enkelt... Kissa mig fram. Jag skulle gissa på att det här är någonstans... Eh, det är ju själv någonstans mellan katedralen och, och eh, kärnkraftverket. Så vi går fram här. Och så går vi i vänster. Och så får vi göra så här. Nu hoppade vi i någonting. Jag hoppas ingen har typ en vete fram någonstans som ni förstör. Det där lät konstigt. Okej, okay, det... Kan jag nu på land igen. Kan man inte redan vara ute har alltså, havsdelen? Nej, det var jag inte. Ja, ah, var kan jag vara någonstans? Jag försöker bara ta mig så långt fram och vänster som jag bara kan. Vilken väg kan detta vara? Det var så här, alltså Jag har en gissning på vad jag är. men Jag vet inte ens hur jag ska förklara min gissning. för Jag vet inte ens vad som finns här. Alltså... Nu är vi på sten. Alltså det här är Jag gillar inte det där djuret av skvätt. Jag har en villgissning. Väldigt vild gissning. Jag tror inte jag har rätt. Men kan jag faktiskt vara vid de där dubbelsvärden? Att jag står under dubbelsvärden nu faktiskt? Oppa. Nej, jag måste titta. Nej, det var jag inte alls. Vänta säger. Är inte det kärnkraftverket där borta? Vänta, va? Är jag redan här? här? Så vad jag vill leta nu efter är Tills vi har grass, för då är det inte någon väg längre. Så tänk om den här, går den här här går Jag tror jag har en bättre lösning. Det är att vi går framåt. Okej, okay, det var ingen bra lösning. Uh. Jag vill hitta en väg. Vänta. Tyckte jag hörde någonting. Här! Så nu borde vi vara... Vi borde ha kärnkraftverket till vänster om oss just nu. Eller inte helt, men fram vänster. Kan detta vara vägen till kärnkraftverket? Det kan jag lyckas ta mig in? Jag hör någonting. och jag gissar på att det är någonting. Jag följer i någonting. Jag är inte död. Jag tror jag har en till ledtråd. Jag, jag måste kolla. Vad är det? Ja, men det här är garageporten till eh, kärnkraftverket. Ja, då tror jag inte det borde vara så svårt. Då borde bara vara... Gå till den här kanten. Upp för trappan. vi på gräs. Springer jag nu? Här är någon vägg. Nej, det måste vara någon slags... Är det concrete? mark eller stenmark? Någonstans här är det i alla fall. Ja jag, jag säger att vi, vi är i kärnkraftverken uh, nu. Ja, vi är till och med... Åh, oh, så nära! Jag, jag tänkte inte på att uh, det var att, den, att den här trappan fanns. Jag måste säga att jag är li, lite smart faktiskt. Imponerad ändå. Med lite ledtrådar självklart uh, så lyckades jag. Med mina båda mål. Ja, vi hittade alla tre mål. Så tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Eh, kommentera om ni vill se det här i någon annan stad. Eller köra Osirien igen. Eh, eller ja, Androft, min gamla stad. Eh, eller någon annan stad. Jag kommer nog inte kunna ha dem alls bra. Till exempel Valyria. Den... Nej, den kommer inte gå upp. <laughs> känner jag. Eh, men ja, tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Tumma upp om ni gillar det, kommentera vad ni tycker och så får ni gärna prenumerera också. Så hörs vi i nästa video. Ha det bra, hej då!